Hvordan skulle der færa? Hvordan skal jeg nekkant kunne tryggva tog, og ta gjer ikke, ta fær ikke? At nu det kommer på mars, ta det ikke en gang har vært på mannen. Tar har ikke vært på mannen. Ikke øyna fyr. Tog at alltså det är inte bara att ta leker mitt att ta leker ångstande, ta leker att du ska bara hitta sönder på att det är allt en feudlign. Tar av helt i allan heimen för att ta torra spott. Jag ser sig av på mannen. Så sända då stojnar runt till alla stjärnorna eller några stjärnor som där är väl vi och så gänga några år så vill det präkva till att dessa stojnar är ju järskir stojnar. Fullständiga järskir stojnar. Och alla filmer om till mannafärna så de alltså. Här flagga ju. Och tar smuja och ljau färdast. Det ska ödas för att vara vakuum här uppe. Ljau färdast inte vakuum. Och så tar det för att till hjörna så sarst du fram mannen och raketterna förresten. Ja. Kvar var efter filma i. Men jag efter filma i. Nej. Tar av inte vara på mannen. Tar av angan till vara i drömten. Tar upp i hackrig atmosfär och här som tunt utom till att kondorsfärla. Det här är en barriär. Här är ett marsk. Tar släpper inte dumt här. Ja. Men man kan ta sig av folk om att här. Som vi har så mycket förstand att de då så tjät här. Och vi kan gå tåra vi kan sannlagan. Stjärnorna tar lojande, tar alla ovast och tar allir frumurarar. För han ögnast i ögn. Och limer i hemlig logen tar samarbeja. Sjalt och i samband vi sådana hamspartier. Churchill och Churchill och Stalin. Båda frumurarar. Och man ser mindre av dem på inte en krutche. Tar sitta samman här och hugga sig. Ordla dosas, ordla vinner